Vi alla vet ju att Åland ligger mellan Sverige och Finland, strax norr om Australien, men det finns saker som du kanske inte känner till om Åland. Så här kommer 10 fakta om Åland. Internet kom till Åland först 2011. Innan dess så hade Åland sitt alldeles egna nätverk, Ålandranetti, som endast bestod av en enda hemsida med en bild på Ålands statsminister. Elefanter är fridlysta på Åland, så fridlysta att det inte finns en enda elefant på hela Åland. Åland upptäcktes år 1967 av en svensk äventyrare som hette Nils Ålandsson. Han är för övrigt spårlöst försvunnen. På Åland så pratar man en blandning mellan svenska, finska och japanska. Åland är den största exportören av ål i hela världen, därav namnet Åland. Nästan 40% av Ålands befolkning är arbetslösa och går bara omkring i städerna utan något syfte. Åland har förklarat krig mot Sverige ungefär 37 gånger, men har lyckats aldrig ta sig till Sverige eftersom de är så upptagna med att exportera ål. På Åland så bor världens längsta dvärg som är hela 190 cm lång. Ålands nationalsång är endast 2 rader lång. Kom till vårt land, vårt kära Åland. Vi älskar ål och vårt land på vårt Åland. Ålänningar får inte lämna landet mer än 2-3 timmar åt gången eftersom det här skulle störa landets enda huvudsyssla, att exportera ål. Ålands nationalsport är kast med liten ål. Rekordet är 2 meter och ingen tycker att det är speciellt kul. Det var 10 fakta om Åland. Har du varit på Åland någon gång? Dela gärna med dig i kommentarsfältet. Och för er som inte har fattat det ännu, idag är det den 1 april när den här videon släpps. Så passa på att sprida den här videon vidare till dina vänner så att du kan slösa deras tid, precis som jag har slösat din tid i ungefär 2,5 minuter. Tack för att du har tittat!